Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video. Idag så hade jag tänkt att vi skulle kolla på en grej. Alla vet ju att Optifine är ett väldigt populärt mod till Minecraft som förbättrar prestanda och ja, lite andra saker också som läggs till i modet också. Men det har kommit ett nytt mod, så som jag fattade som, som heter Sodium. Det här modet ska vara så mycket bättre performance-mässigt liksom än vad Optifine är. Enda nackdelen är att eftersom det är ett nytt mod så finns vissa features i Optifine. De finns inte i Sodium helt enkelt. Jag tänkte att vi kunde logga in på en värld och så kollar vi. Så just nu är vi inne på 3FU-världen. Det är en gammal server som jag spelade förr på. Så vi jämför här. Så just nu är jag inloggad med Optifine. Och ni kan ju se att det är inte jättesmooth just nu. Kan vara för att jag har ganska hög... Ja, jag har 32 chans igång. Vet du vad? Vi kör faktiskt 32 chans bara för att visa. Så vi har 32 chans nu. Och det är, vi kan se, här uppe kan vi se. 53, 63, 50, 53, 49. Så runt... Ja, men jag har ändå typ 60 FPS ungefär. Lite under ibland, lite över ibland. Men om vi ska ta ett cirka ungefär 60-55 FPS med 32 chans. Och då kan vi ju se ganska långt som ni ser. Om jag flyger nu en bit. Jag tror nog det är bättre om vi faktiskt sänker render distance för att visa detta mer optimalt. Men som ni ser här är att chansen laddar in ganska... det får ta det snabbt där du. Men de är lite så här, de är lite långt efter kan man säga. Men det är fortfarande mycket bättre än vanilla Minecraft helt enkelt. Men det är liksom... Ja, det är inte helt perfekt men det duger helt enkelt med Optifine. Och just nu med vad jag valde, 12 va? 12 chans. 12 chans då ligger jag på 219, 262, 257 FPS, 255, 247, 240, ja. Någonstans 230. Ja, någonstans där. Så därför hade jag tänkt att vi ska nu logga in med Sodium. Och så får vi se hur den här världen är. Både 32 chans, men även 12 chans. Så då är vi inne i Sodium-klienten, eller... vanliga, alltså en Minecraft-klient med Sodium installerat. Och det första vi lägger märke till direkt är att vi har en annan knapp här. Det är egentligen ett annat mod där jag har lite fler mods här. Så det jag har installerat är Lamp Dynamic Lights, Lithium, Logical Zoom, Mod Menu, Phosphor och Sodium. Så detta är... så jag kan gå igenom lite snabbt. Lamp Dynamic Light, det är det som Optifine har. När man håller en torch så lyser den liksom. Lithium, Phosphor och Sodium. Alla de tre är någon form av... alltså förbättra liksom... performance i liksom Minecraft. Exakt vad de gör liksom individuellt är jag lite osäker på. Men det ska tydligen vara en bra kombination med de här tre modsen samtidigt. Logical Zoom är som Optifine. Man kan zooma. Ja, det finns inte i liksom base-paketet i Sodium utan man måste ladda ner ett specifikt mod för det. Och sen Mod Menu, det är bara för att få den här menyn liksom helt enkelt. Så jag tänker att vi loggar in på World of 3FU igen med 32 chans i render. Så får vi se vart FPSen ligger på nu. Så här är menyn lite annorlunda som ni ser. Men vi har 32 chans där. Det är tyvärr max. Men som sagt, detta är ett väldigt nytt mod. Så vi öppnar upp och kollar hur mycket vi har här. Så just nu har vi 139, 164, 229, 239, 242, 234. Om vi rör runt, eller åker runt lite. Ska vi se vad vi har då. 83, 122. Där har vi 42. Men om vi står stilla så ser vi ju ändå att vi har ganska mycket högre än vad vi hade innan med Optifine.
Och som ni kan lite se ändå att det känns som att världen renderar mycket snabbare också. För om vi åker mot ett håll. Nu har min zoom-knapp ändrat sig. Det får vi ändra lite snabbt igen. Så. Men om vi ändrar till 12 chans. Där. Play. Okej, som ni ser nu så har vi 205, 247, 308, 331, 345. Det är högre än vad vi hade innan. Men om vi åker åt ett håll så kan ni se att chansen laddar in mycket snabbare än vad Optifine gör. Det är liksom, det känns som att det är nästan direkt verkligen. Och det är ju väldigt skönt är det. Det är liksom med, och låt oss säga att de skulle utöka det till 64 chans någon gång, om inte till och med ännu mer. Alltså det, Minecraft Java skulle ju kunna vara nästan Bedrock Edition. Så bra känns det. Men då är en annan fråga. Hur funkar ett sånt här mod på en server som 90GQ till exempel? Där det är många som spelar, där det händer att det blir lagg, där chans laddar in väldigt långsamt. Så där är vi inne på 90GQ och för bästa möjliga test så ser ni att det är väldigt många inne. Så det är liksom bara bra för våra test. För att vi ska se hur chansen laddar in. Så om jag åker åt ett håll. Så ser ni att. Oj, där dog någon. Ni ser ju att. Det är ju väldigt. Alltså. Den är fortfarande väldigt snabb med att rendera. Det är ju väldigt sjukt egentligen. Och FPSen ligger fortfarande väldigt högt och då har jag max liksom render igång. Men vad är nackdelen med det här målet då jämfört med Optifine? För det finns en stor nackdel. Eller det finns ju att detta inte ingår i samma mod liksom. Man måste ladda hem liksom 6 olika mod liksom. När det är Optifine så är det bara liksom ett. Eller egentligen är det typ fler för du behöver, för jag tror inte. Exakt, du behöver Fabric och Fabric API för att detta ska funka också. Med alla mods. Så egentligen är det typ 8 mods du behöver ladda ner. Eller typ 7 mods och en mod loader typ. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det. Men den absolut största nackdelen med detta modet jämfört med Optifine just nu. Det är att shaders finns inte än. Så du kan inte ha shaders helt enkelt med detta modet än. Vad jag fattar som. Och se om det någon gång ändrar sig i framtiden. Men om vi vill ha shaders så måste vi köra med Optifine. Men vill vi, om man inte liksom bryr sig om shaders och man vill bara ha så bra performance som möjligt så kan jag rekommendera Sodium och de här modsen som jag har här. Så det var väl egentligen det. Så om vi ska sammanfatta detta. Sodium bättre när det kommer till performance tycker jag i alla fall för min dator. Det ökade med ja hyfsat mycket FPS ändå, måste jag ändå säga. Nackdelen, man måste ladda ner så många fler mods än vad man börjar med Optifine och shaders finns inte än. Så det är svårt att säga vilket mod som vinner egentligen. Performancemässigt så Sodium, men om man ska se det från en helhet så ja, det är svårt. Jag tror ni får kommentera i kommentarsfältet vad ni tycker om det här modet. Skriv om ni har testat det. Skriv om ni kommer testa det och skriv vad ni tyckte om det. Så får ni avgöra om Sodium eller Optifine är bäst. Så tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Hoppas ni har tyckt det var kul med det här lilla testet. Och så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.